Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska jag göra en sån här ur min kamerarulle, tror jag det heter. Alltså jag mår så jävla dåligt på riktigt, alltså. Vet ni varför? Det här, nu ska jag berätta det värsta jag vet. Alltså det här är det värsta jag vet. Och det är typ så här när man har varit ute på klubben typ. Och sen så har man alltså man själv har inte rökt. Alltså jag röker inte, jag lovar. Alltså jag lovar på allting. Jag säger inte bara det här. Alla som känner mig vet att jag inte röker. Men så har man varit med typ så här massa typ kompisar som röker. Alltså de får gärna göra det. Men alltså mitt hår, mina kläder, alltså jag, min hud, alltså jag är typ invaderad med röklukt. För alltså det, och det är seriöst, alltså det är värst jag vet, för jag får, alltså jag får migrän. Och jag mår illa och ja, jag mår allmänt dåligt helt enkelt. Och just nu så är det så, och jag har liksom till och med duschat och jag har inte ens på mig kläder. Någonting som jag hade på mig igår, utan det här är liksom, alltså jag har ju liksom tvättat håret och allting, men ändå så luktar jag så mycket rök och jag får panik. Ja, så jag vill bara säga det. Men idag ska jag göra en sån här video ur min kamerarulle. Så jag kommer typ, jag har inte ens bestämt bilder. Jag har min telefon här, så jag kommer bara bläddra igenom liksom. Så jag börjar väl typ bakifrån, antar jag. Eller alltså bakifrån, alltså jag börjar längst upp. Äldsta bilderna typ. Och jag har inte så jättegamla bilder på den här, men vi testar. Jag blir så här rädd när jag ser den här bilden på riktigt. Alltså jag tycker den här är obehaglig. Alltså jag har gjort facehop med min lillebrorsa. Alltså bebisen. Eller han är inte bebisen, han är 2 år. Men alltså på riktigt, alltså det här, jag tycker det är så obehaglig bild så jag håller på att dö. Alltså kolla på mig. Alltså den som är jag-kroppen. Och så är hans ansikte på mig. Alltså det ser ut som att, nej alltså det är hemskt. Det är hemskt. Alltså jag har fått typ mardrömmar när jag ser det här. Guess who this little... Alltså det här, vet ni, alltså det här ser lite ut som... Alltså det är jag på bilden. Det ser ut som... ett slags mosat... Heffaklump, inte det en sån här då? Det känns som att det är en sån här heffaklump. Det var för mig att jag har sett någonting om någon heffaklump. Det här ser, alltså jag ser ut exakt som det. Alltså jag var lite överviktig när jag var liten. Ja, när jag föddes så var jag ganska tjock, så jag bröt, när jag skulle liksom hoppa ur min mammas, ja, så bröt jag revbenen. För att jag var så tjock. Och det kan ni verkligen se på den här bilden. För jag antar att jag typ är nästan nyfödd här. Väldigt obehaglig bebis. Oh. Det här är jag och mina tjejkompisar från klassen. Eller från klassen. Nu går vi inte samma klass längre eftersom vi har tagit studenten. Men det här är jag. Som står längst åt. Vad blir det? Vänster. Men ni ser ju vem som är jag. Så är Emilia, Mickis och Ebba. Och det här var typ dagen innan vår student. Alltså vi hade såhär studentmiddag, alltså gud vad sorgligt, jag saknar verkligen den här tiden. Och här är faktiskt på våran student. På min balkong. Alltså jag var, alltså grejen är att jag var verkligen inte fin på studenten. Alltså jag var inte det, jag var skitful, mitt smink var skitfullt, mitt hår och min mössa, alltså jag var inte snygg. Typ alla mina, alltså mina tjejkompisar var typ skitsnygga allihopa. Men jag kände typ såhär, alltså man... Förlåt för att jag säger typ så himla mycket i den här videon. Men alltså på studenten så... Det är typ så här, de tar lite bilder. Men sen ska man ändå på flaket. Och då blir man ju typ dyngsur i öl. Så det spelar ju ingen roll hur man ser ut typ. Nu säger jag typ igen. Förlåt alltså, jag är jättestörande att kolla på. Ja, men det här är i alla fall på champagnefrukosten på min balkong. Och här är på min pojkväns student. Det var dagen efter. Och det här var efter hans utspring. Så då stod vi och drack upp lite champagne innan han skulle åka flak. Ja, tänkte bara visa en bild lite snabbt. Det var inte direkt värsta historien om den direkt. Okej, det här var inte direkt någon bild på mig. Det här är på Donald Trumps fru. Hon Melanie eller Melanie, jag vet inte vad hon heter. Så jag fick typ en kommentar på Instagram. Va? Oh my god, you're so look-alike. Ni fattar. Like... Donald Trumps fru. Så jag bara, ja men typ såhär. Men de skrev inte Donald Trumps fru, utan de skrev hennes namn. Och sa att hon heter Trump. Så jag fattade typ inte att det var hans fru. Så googlade jag på det här, alltså på jag vet inte vad hon heter, något på M. Och så kom hon upp, så typ såhär, jag bara, alltså är Donald Trump tillsammans med den här tjejen? Hon är typ jävligt, alltså hon ser jävligt bra ut. Alltså tycker jag i alla fall. Hon är ju rätt gammal tror jag, men alltså hon ser ju bra ut. Men
om man är tillsammans med Donald Trump, då gör man inte så smart. Alltså för jag, bara så ni vet, jag sympatiserar inte med Donald Trump. Alltså ni vet väl, alltså på riktigt, alltså folk som alltså röstar på han, alltså ni vet väl inte vilka sjuka grejer han säger. Och dessutom, alltså inte nog med att han typ pratar och typ vill bygga någon mur och typ hatar invandrare eller någonting, utan han dessutom så han typ vill typ förgripa sig på sin dotter. Alltså han har sagt att han, om hans dotter inte var hans dotter, hade han lätt typ haffat henne liksom. Nej, alltså jag dör. Kolla den här bilden på mig och min brorsa. Kolla om han zoomar in på honom. Nej, kolla så här glad han ser ut. Alltså jag får panik, skitgullig. Han är inte glad, så han var jätteglad. Jag hade inte träffat han på typ en månad. Alltså här var jag på gymmet, så skulle jag filma. Alltså seriöst, jag är så jävla dålig. På riktigt alltså. Och här är bild från igår. Min kompis Gabby träffade, vi träffade Sean Banan, eller träffade. Vi ville jättegärna ta en bild med han. Jag tyckte det var så coolt igår. Klockan 12 på natten. Men jag vet inte vad han gör på bilden riktigt. Han var jättekonstig. Det var också en bild på mig och Freddy som jag la upp på Insta. Det var också igår. När vi var ute. Det var jättekul faktiskt. Och jag får ursäkta ifall jag har haft lite dålig uppdatering på min YouTube. Det är bara för att jag jobbar ju varje dag till klockan 4 på vardagar. Så jag får passa på att spela in på helger eller efter jobbet. Så om ni har några förslag på videos jag kan göra, helst inte liksom dagsvloggar eftersom att jag jobbar, men jag kan vlogga nästa helg kanske. Men kommentera gärna typ så här, som jag kan göra efter jobbet. Eftersom jag har ju studiolampa, så det gör ingenting ifall solen börjar gå ner lite grann. Så ja, kommentera videoförslag så ska jag försöka lösa det. Jag har lite brunt och solproblem igen, men jag får alltid det på händerna. Det är för att de är så skrynkliga, tror jag. Hejdå!